Varsågod, Melvin. Varsågod. Det är gott. Ja, varsågod. Vad är det för något? Kanin. Jo. Och han tycker att det är jättekonstigt för han har aldrig ätit kanin förut. Vad är det för del från en kanin? Ryggraden, revben och hals. Ja, jag tyckte att det såg ut som revben. Det är mycket kött kvar. Och han tycker att 17, det här kan jag äta. Det luktar konstigt. Jag kan inte äta kaniner, Matte har haft kaniner förut.